double cup. Vad händer? Slå! What the fuck? Vad snabbt han är. Vi tar björn! En sista cirkel! Jag tycker vi ska fortsätta vara lika oärliga som vikingarna var. Vi kör utan ära. Utan ära! Redo! Redo! Redo. Kör! Thank you.
Nu har vi några döda ner på vatten. Nu kanske vi som är på stark guys. Tycker ni att de ska ligga kvar på vatten? Vi får ta hjälp och väcka dem till liv. Vi ser det hur man gör. Vi tillkallar orden. Så ni måste skrika riktigt högt så att han kan höra. Orden! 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 Vill ni se mer? Ja! Är det verkligen säkert? Ja! Jag har lite dåligt försvar här. Redo! Ode! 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 Ode!
Oh!